Yo, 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 what's up, peoples? What's up, what's up, what's up? Idag ska vi köra igen Bloons Battles. Oj, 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 oj. Ska vi se hur det kommer gå denna gången. Det var fan mycket svårare än vad jag trodde det här spelet. Men vi ska se nu. Fan äta nu. Ska vi Yellow Stadium? Ska vi göra det? Det är lite lättare, så jag. Ska jäkla inte förlora den här gången. Och den. Den och den. Flip on, yay! What? Ready! Är han upp eller vad fan? Nej, nu jäklar, nu kör vi. Okej. Var fan kommer ballongen ifrån nu då? Ah, kom igen nu. Det här är ju fan livsfarligt ju. Borde inte ställa några apor här med. Där, yes. Ja nu, mer cash. Missa inte nu, kom igen. En trollkarl måste jag med ha ju. Där kan han. Perfekt. Hur fan har han med att sätta ut en träd eller bananträd? Oh, kom igen, han förlorar. Han kommer missa, kom igen. Yes! Men om det går upp, jag lägger den. Sätta en till här då. Just det, jag kan ju vara lite schysst och skicka lite ballong på honom. Jag har en jävla massa ballonger, så bara skicka. Så bye bye. Ballongen på honom. Kör han tabos. Jaha. Skicka ballongen på honom. Snabbt som fan. Kom igen. Jag kommer förlora. Skicka ballongen på honom. Jag kommer vinna, kom igen, kom igen, kom igen. Skicka ballongen. Yes. Woohoo. Woohoo.
Who's the king? Who's the king? Who's the king? Jovan. Jovan. Det var fan inte dåligt. Det var coolt. Kör nästa gång. Tack för denna gången. See you later, people. Bye, bye, bye.